Hej alla mina kära följare på YouTube-kanalen. För er som är nya här så heter jag Annika Eljeskog. Och jag bor på heltid i min husbil. Och i normala fall så postar jag 2 filmer i veckan. Onsdagar och nyligen har jag börjat posta på söndagar istället för lördagar. Men den här filmen kom lite in emellan. För jag måste ge er ett supertips inför pingst. Som kommer denna helgen. Om ni har vägarna förbi Västergötland, Skaraborg, Falköping, Skara, Skövde, Varnhem och runt i de här trakterna, så blommar alla blommande träd nu. Och jag för häromdagen så var jag och besökte Körsbärsdalen i Vallebygden på världens vackraste väg. Och jag tänkte att jag måste hinna och berätta det för er, för att det har ju varit en kall vår, så det blommar fortfarande. Så jag vill inte, för er som tycker det är kul och inte vet vad ni ska göra i pingst och ni har vägarna för, åk hit! I den här filmen så har jag ännu ett budskap, och då kanske det gäller till er som känner mig lite mer via kanalen här. Jag kommer i slutet på filmen ge er möjlighet att vara mina försökskaniner på en vandring i Arns fotspår med våra husbilar. Så kika på filmen och hör vad jag berättar där, så ses vi på söndag igen. On a treasure hunt, I long for something new. Have you heard the fairies when they sing and dance? Oh, I wish it was me every night. When I close my eyes, I see visste vad jag har längtat efter att få visa er den här dalen. Jag har tänkt på det här jättelänge nu. Jag var här första gången förra året. Och så har jag tänkt, åh, jag får inte missa det här i år. Och lägga upp och berätta om att det här stället finns. Det brukar vara första veckan i maj. Och nu är vi ju inne i andra, det har ju varit kallt. Som körsbärsblommorna blommar. I den här dalen. Jag sitter bara några kilometer från Varnhem. På väg mot Öglunda heter det. Den lilla, lilla vägen. Den vackra som är sådär märkt med vacker väg. Ja, till och med så att det är ju mitt i Vallebygden. Och de som bor här runt omkring kallar det för världens vackraste väg. Och jag kan nästan hålla med om det. Och speciellt i dessa tider när körsbärsblommorna blommar. Det är som att vara i Nangijala. Det är så vackert. Det är så otroligt fint. Och anledningen till att det är så här otroligt mycket körsbärsträd här sägs vara att munkarna som bodde här nere på Varnhems kloster. När de var ute och vandrade i bygden här så hade de med sig körsbär i sina fickor eller väskor eller vad de nu hade för att ha någonting att äta. Och så
spottar de ut de här kärnorna lite varstans. Tack, säger jag. Tack, snälla munkar. För att ni gjorde det. Och det är överhuvudtaget otroligt mycket blommande träd nu runt hela Skaraborg. Jag vet inte om... Alltså, jag har i alla fall aldrig bott på ett ställe där det är så mycket blommande träd. Åker man väg mellan Falköping och Skara. Alltså jag bara sitter så här och tittar. Alla småvägarna, det är de här blommande träden. Det är ju inte bara körsbär. Det är ju många, många andra som inte jag kan namnet på. Och åker man upp mot Kinnekulla, det är likadant. Överallt nu. Och sen är det gullviver. Jag sitter mitt i ett hav av gullviver här. Det är en av de finaste blommorna jag vet. Åh, vad glad jag är att jag fick visa det här nu för er. Och jag ska visa här nere sen var jag stannar. Det är en pytteliten... Det är ju ett naturreservat där. Och det är en liten, liten parkering. Det brukar vara knökat med folk. Men inte idag. Jag tror det beror på att det har stått i vädret. Eller i väderrapporten att det ska regna hela dagen. Det har inte regnat på hela dagen. Så folk kanske inte har gett sig ut. Fast jag har precis varit nere i Varnhem vid klosterkyrkan. Och där var det fullt med folk. Se. Det är som jag är i en Astrid Lindgren bok, film, värld. Astrid Lindgrens värld på riktigt. Anledningen att jag hamnade här i Körsbärsdalen i Nangijala idag, det är för att jag är ute och rekar. I förra veckan så hade jag ju en livesändning. Och så började vi prata om att jag skulle kunna arrangera resor. Och så nämnde jag lite olika förslag. Och jag är ju liksom, som jag brukar säga, popcornhjärna. När jag får en idé i mitt huvud så tar jag tag i det med en gång. Så nu har jag varit ute och rekat för en tre dagars tur. Eller ja, 2,5 kanske. Man börjar på... I femtiden kanske, 4-5 på eftermiddagen. Ena dagen sover över en natt och frikampar. Tillbringar hela nästa dag tillsammans. Sover på en ställplats andra natten. Och sen så skiljs vi åt vid lunch. Så tänkte jag det här. Och den här första resan som jag tänker arrangera nu kommer jag kalla i Arns fotspår. Och då passar det ju väldigt bra att jag är här där munkarna har gått och delat ut sina kärnor. För Arn växte ju upp i ett kloster innan han blev korsriddare. Så hela den här resan kommer att vara i Arns fotspår. Jag kommer lägga upp massa information om resan och vilka datum jag har tillgängligt på min hemsida. Där kan man också kunna boka resan. Jag tänkte att jag skulle börja och testa det här. Så att priset i början kommer vara billigare. Jag tänker mig ungefär 2 resor där jag har lite lägre pris. Där jag får testa om mina tankar och idéer fungerar. Om man behöver ändra någonting och sådär. Så att, har du lust att vara försöksperson och hänga på mina historiska resor runt i Skaraborg. Så får du väldigt gärna titta in till min hemsida och läsa mina idéer om den här resan. Den första då i Arns fotspår. Jag tänker fortsätta och jobba vidare sen om det finns ett intresse på andra historiska personers görande här i Västergötland. Det finns ju i Skaraborg. Det finns ju så mycket kul att upptäcka och titta på. Så
Det var väl bra att jag kom med ut på den här rekturen. Så jag fick uppleva och visa er Körsbärsdalen. När det gäller resan då, där vi kan träffas och vandra i Arns och Cecilias fotspår, så är det först till kvarn som gäller. Det finns plats för 5 husbilar, alltså 6 inklusive mig. Om ni klickat in nu på hemsidan, eller gör det på hemsidan, så har jag lagt upp 2 olika datum. En i början eller mitt i veckan, veckodagar, och en över en helg. Men det är som sagt först till kvarn som gäller. Det går att boka via hemsidan. Jag hoppas att ni tycker det verkar ett spännande upplägg.